Emil chatt. Det är Emil 123 cool. Och nu spelar jag ett militärspel. Ja, vänta här. Då var det Anton och cool igen här. Och börja spela igen. Jag tar den där soldaten. Du har köpt en bombkille, den där. Och så har du köpt en bazooka kille. Hallå, du har redan köpt den. Jaha. Jag trycker där. Bana 1. Nej, ettan. Ja, bana 1. Nej, nu laddar den uppdrag 2. Var aldrig vän med min lillebrorsa. Så, uppdrag 1. Han ville göra det här bara för att jag gjorde det. Jag tar typ han. Det var Select a Soldier. Vi ska ställa den uppe. Jag vet. Plus. Du kommer på suicide. Du måste trycka på soldaten först. Tryck på soldaten. Nej. Åh. Så. Du trycker där uppe. Vänta. Och så trycker du där. Och så flyttar du dit. Nu kommer du att dö. Du måste trycka på soldaten. Alltså herregud. Såg då. Jag försökte ta bazooka killen. Ja, men tryck på honom då. Jag tryckte! Ja, men det är ju tack, Jami, vet du. Du har ju för tjocka fingrar. Nej, det har ju inte kommit en grannpil ovanför honom. Vi vann 100 kronor. Så här gör du. Här filma. Jag vet hur jag gör. Okej då, jag tänker inte berätta någonting. Hoppas du dör. Ses imorgon. Nej, då är det redan, där är en pil. Alltså, håll i din telefon, då blir det enklare. Okej. Alltså, herregud, vilken knubbig det här. Så här spelar man. Så, 200 spänn. Här behöver du en bombkille. Du behöver fler gubbar här, för du måste offra några gubbar egentligen. Du kan inte klara den här gubbanan med en gubbe. Okej, du är död. Släppa lilla. Kolla. Jag är inte död. Nej, men du ser väl att det ska komma en sån där svart ruta, Jamil? Ja. Du ska kitta spåsen nu. Så, nu får jag skjuta.
måste du köpa gubbar. Vilken ska jag köpa, ja? Jag vill köpa... Nej, en bombkille måste du ha. Nu får du välja någonting av de två. Nej, uppdrag 4. Det här är sista, minuterna. När du har klart den här banan är avsnittet slut, okej? Okay? Ja. Ett avsnitt som inte var för långt. Gick man slut så var sagan slut. Okej, det här var allt för Anton och Chocol och... Och vem då? Emil 1, 2, 3, cool. Så syns nästa gång. Hej. Okej, syns. Hej då.